Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Thank you.
We'll be right back.
Peppel låt, jag känner verkligen inte för det. Men vi tar en Peppel låt. Vi tar en Peppel låt. Barnens främmande. Thank you.
Så vi precis kom på det, men vi tror att det blir en hitlåt. Svetsglasögon heter den. Vi försöker. Thank you.
Jan Cederwall. Ja, det kör.
Ja, men så här va, alla ultraidioter va, som är med här på Ultra, på onsdag klockan 7, då är det Big Ultra med allt det. Jag har uppfattat.